Men det här är ju rätt så avancerat det vi gör. Att vi kopplar ihop två nationer, olika teknik, olika språk. Och i det här fallet så har vi ju en amerikansk radar. Och sen har vi en amerikansk UAV. Så först plockar radarn upp fienden. Sen använder vi den här flygfarkosten då för att identifiera vad är det verkligen för fartyg. Och sen så går den informationen ner till bataljonen och kompaniet. Och sen avslutar vi med att vi skjuter med svenska enheter. Skulle inte det räcka, då har vi klätt på det här med ännu fler tillgångar. Amerikanska då, som till exempel flyg och robotar från långt bort då. Actually, the Stinger just shoots down aircrafts. Pretty much it. Men där nere så har vi vårat robotsystem 17, som är det som vi lasrar in. Då skjuter vi på fientliga fartyg och vi kan skjuta vapensystemen. Vi kan hejda dem och därefter så tar de in flyg för att göra ännu mer skada. Och till exempel vi kan skjuta ut luftvärnssystem på ett specifikt fartyg i syfte att kunna få in flyg. Here we have set up one of our radar sensing suites. The point of this is so that we can see vessels that are pretty far out. We can then use our unmanned aerial systems, and those systems can spot what we've seen on the radar, confirm that it's an enemy vessel, and then from there we can prosecute those targets as necessary. So our whole job is to give the Joint Force Commander the ability to see what's going on in the battle space. We call her a COC. It's sort of our center hub of operations. We have all our sensitive equipment under there, and we can monitor all the sort of radar systems that's going on. One thing that the Swedish Marine Corps specializes in is fighting within the archipelago, you know, all the small islands, and they use these boats they call the CB-90s, right? That's something we're not used to, so it's been very interesting learning how to fight out of small boats like that, and just the different tactics, techniques, and procedures that they use has been a huge lesson for us. Yeah.